Hej svejs, hejlingons, go again. Välkomna till mera Euro Truck Simulator 2 på min YouTube-kanal World Truckers och ännu ett avsnitt med SE Trucker. Vi ska köra på Let's Play idag. Ja, det är väl inte mycket mer än att säga att vi hoppar in och ser vad vi kan hitta för leverans. Jag kanske får nu köra längre ner i Afrika. Fick jag ju inte förut, för jag hade ju begränsad långdistans. Nu la jag på en långdistans en ytterligare ett snäpp, så kanske blir man får köra neråt. Vi får se vad det blir. Vi hoppar in och kollar där nu. Läs marknad. Vänta, innan vi börjar med det. Behöver han inte sova först? Bra, nu tycker vi be. Nej, han behöver inte sova än. Då kan vi se om vi kan hitta. Lär väl inte få åka neråt. Nej, men åt det där hållet och neråt får vi. Till däråt. Eller ner där. Ja, Bologna. Ma. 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 Hier. Das. Ma. Das. Nej. Ta den där skoter. Vi tar. Och båt och båt och båt och båt. Vi båt och blir båt och blir båt. Först båt dit, därifrån dit, därifrån dit. Och sen köra. Och vi tar det. Och så ännu längre. Reser upp till den. Varför är det ingen ljud för? Varför har jag ingen ljud för? Varför? Men var ska jag då? Tog jag inte vart jag skulle eller? Nej, jag valde inte att ta något. Det är bra. Det är bra. Nu trycker jag den. Ställ in GPS. Någonstans skulle det vara att... Var ska jag då? Nu visar jag. Jag ska tillbaka. Jag ska tillbaka igen. Du. Det är stående lastbil, ja. Thank you.
Men, se hur trycket är. Jäkla tysk under lastbil. Ja, men jag skulle för min egen lastbil. Man kan ju köra fel.
Så ska vi därifrån då. Till nästa ställe. Inte dit. Inte dit. Inte dit. Inte dit. Dit ska vi. Inte dit. Dit ska vi. Menorca ska inte till. Nepal ska inte till. Närmo ska inte till. Dit måste det vara då. Mycket bra att resa. Ska köra på skotrar till. Vilken sida ska vi köra på nu då? Jag vet inte vilken sida det var. Då behöver vi inte köra runt i den eller inte köra rakt igenom så. En jäkla tyskgående lastbil. Nu ska han ha höjt hejlöst mycket. Nu har vi 8 timmar framför oss. Trafikanterna, men sin egen lastbil har skit. Det är också mysko. Sväng till höger. Då man skulle ha på att höra sin egen lastbil. Lite av man tar. Men inte mycket. Håll till höger. Därefter sväng till höger. Vad kör du på för sida då? Ja, det var tvåfiligt. Sväng till höger. Jag tror jag har ingen fel. Nu har jag ju något. På min egna lastbil.
volymen när jag brukar ha. Tydligen. Det är därför den har hört. Därför. Nu hör jag. Wow. Det har ju inte varit det blod. Jaja. Jag hade sänkt volymen till. Därför jag inte hörde min egna lastbil låta. Där har vi orsaken. Så det kan gå ibland. Kör runt i rondellen. Första avfarten. Ta avfarten. Och bara blinkar när man åker ur. Det gör inte du då. Köra runt i den här, de blir så jävla jobbigt. Jobbigt att köra runt varenda gång i rondellen.
Det är inget kvar att köra runt i rondellen. Hyra väl ska jag ta av. Tyvärr, vill jag inte göra. Vänster? Ja, det ser berg på vänster sidan. Om det var det du menar. Nej, det var att jag skulle svänga ut. Och där du menar, okej. Okay. Vad har jag gjort? Ja, på dig då din lilla jävel där. Kör inte så fort, motorcykeln. Du måste köra saktare mig. Lilla, brillelelelelelele. Nej, förlåt. Nu håller på och vinglar här. Nästa vinglas på 15 timmar. Ska man köra så här och så. Då har jag fullt. Varför måste jag göra så? Varför kan jag inte köra rakt? Bara rakt. Rakt förbi här då. Varför kan jag inte köra så här då? Ska jag hålla på zigzagga mellan på mackområdet för? Varför ska jag göra det för? Göra det för? Jävla vilken uppförsbacke!
Här vinglar vi. På vägen. Mellan de tre olika körfälten. Har jag druckit något från verkstaden? Eller från bensinmacken när jag var där och tanka? Ja, det kan vara 50. Ja. Varför var det 50 just då? Nu är det här igen på McDonalds-bil. Blir det 50 igen nu eller vadå? Vart 70 tydligen. De gör motorväg här. Eller motorväg heter det. Motorväg. Ja, väg kan det vara en väg. En vägig väg. Ja, här ska det gå en bro över. Någon annan på. Medjana, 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 låter som något låt. Kör runt i rondellen, första avfarten. Första avtaget. Ta avfarten. Yes, är det rätt då? Inte ta infarten då? Det är inte infarten vi ska ta då. Ja, jag ser att du gasar på hela. Jaha, vad är det nu då? Nu är det 50 vi är plötsligt här. Det är bara sådär. På motorväg. Varning för hjortar eller nej, varning för elefanter för att springa över. Nej, nu var det 90 igen. Vad är det för en jävla lampa som lyser? Blinkar till lite då och då. Det är inte att jag korsar vägbanan. Kan det vara att jag blinkar då? Nej, jag har inte heller. Den lyser orange där. Precis under min markis tänkte jag säga. Under min... Vad heter den? Ja, just det. Som en fang på vad det heter. Under min gardin på framrutan, där sitter ju... En orange. Det lyser orange ibland. Nu lyser en orange igen. Det är när det kommer en bil eller? Varför? Det vet inte fasiken varför det var så. Kom de bilen, då löser den inte orange. Men det kan inte vara för att det kommer bilen.
hörde den, men vart man är, nej, jag vet inte. Det är jäkla svårt att veta då. Back.
jättesnabbt här. Det kör ju jättesnabbt. Det är 90 km i timmen. Det ligger i 57. Krånglig väg. Nu kommer Burger King åkande så. Burger King åkande. Jag har kört förbi McDonalds. Nu fick jag möten med Burger King. Nu kommer Max hamburgare också snart. Thank you.
Okej. Ja, hur fan ska jag komma emellan där? Mellan den. Han ska komma emellan konerna och vad heter det? Och stålrören där. Så är det så jäkla trångt. Fram det hela. Han kör inte om när man har dålig sikt. Inte när man hoppar och studsar. Sikt i alla fall. Fram om 35 minuter cirkus. Thank you.
asfalt igen. Är det bensinmack det där eller? Frågan. Jag tror fan vi ska stanna till och tanka. Det är dumt att vänta. Om det blir att vi ska köra åt andra hållet, då kanske inte finns någon bensinmack. Klart och betalt. Jobbigt när man bromsar och bromsar extra mycket. Ta avfarten. Ja, men jag vill se karta först. Om det finns någon verkstad, men det gör det inte. Jo, det gjorde det. Ja. Men varför får jag inte ge ut där då? Men varför får jag inte trycka där för då? Nu får jag göra det. Men där får jag inte göra det. Det blir nog inte så. Det blir ingen här ändå. Sväng längre fram. Inte där i alla fall. Sväng till vänster. Sväng längre fram. Sväng till höger. Jaha. Hur har ni tänkt er här då? En lastbil utan... Var det bara släpet som kör den? Reparation, så jag ska bara kolla om det finns någon bättre, nej, här då, nej, 15 och 16 måste man uppe innan man kan köpa bättre motor. Så vi backar tillbaka. Var där vi ska då sen? Var där vi ska då? Thank you.
Då såg jag ändå åt fel håll. Vart är ändå åt fel håll? Vart är jag då? Vart ska jag då? Jag har en fin där. Det är kronor och kronor bara. Nu kör vi ut härifrån. Det var så krångligt som möjligt alltså. Tydligt. Ja, jag var dum. Utmärkt. Ja, hurra, hurra av mig. Nej, jag kommer inte gå upp en över.
Jag trodde nästan att jag skulle klara det, men det gjorde inte jag. Men nästa resa gör jag ju då. Garanterat, om jag inte tar en kort rutt. Då. Exakt, om vi inte tar en kort rutt då. Vad är det där? Du där? Är du där? Du där? Hallå? Kan jag? Hej, sambo dig, är du där? Nej, nej. Vad kul det där var. Ja, oh, gud. Nej. Hej, svejs. Nej, det ska vi inte alls säga nu. Det gör vi bara när vi ska välkomna då. Och på slutet av det jag säger, då ska vi säga hej svejs någonting. Men ja, om du tyckte om det du såg med SC Trucker och videon, glöm inte att trycka på gilla och prenumerera här på min YouTube-kanal. Kära World Truckers, hej svejs! Lingonrulle.